Livets hårda vind har blåst över ett människobarn i dess fagraste blomning. Hon föll som ett offer på förvillelsens altare. Den nya tidens framfart har också hänsynslöst dragit in över vår lugna vrå av världen. Men vad tjänade detta offer till? Gud alena vet. Kanske menade han det som en varning åt oss andra. Kanske ville han säga: tung faller domen över hänsynslösheten, förvillelsen och egoismen. Tung faller domen över förföraren. Ty, säger jag eder, den som förför en av dessa mina minsta, honom vore det bättre att en kvarnsten hängdes om hans hals och han sänktes i havets djup. Guds straffdom faller tung över människorna. Men det är dock bättre att en människa faller såsom en förfärande varning än att hela folket förgås. Amen. Vad kallt det är. Och nyss var det ändå sommar. Den kommer aldrig igen. En sommar får aldrig levas om också man vill ge sitt liv för det. Minns du, Kerstin, när allting stod i blom? En gång för evigheter sen. Där de vackraste flickorna bor. Hurra! Att det klarar i alla fall. Tysta! Kom upp!
Ja, vi är stolta över det, Göran. Både mamma och jag. Visserligen höll på att skämma ut det stendalska namnet genom att bara ta hem ett AB i matte. Men vi får väl förlåta dig och hoppas på bättring. Och nu har du äntligen gjort det förtjänt av vila. Marianne var där, söt som socker. Solbränd och stark, och med hödoft i håret skulle jag komma igen, sa hon. Och då skulle hon stå där och vänta på mig. Trogen in till döden. Och förenar oss i ett fyrfaldigt leve för Göran. Leve han! Ra, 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 ra! Så länge orkar Marianne inte vänta. Sjung om studentens lyckliga dag. Låt om oss fröjdas i ungdomens år. En klappar hjärtat med friska slag. Och den ljusnande framtid är vår. Inga stormar än i våra sinnen bor. Några dagar efter studenten, när den värsta villevallan var över, får jag ut i farbror Anders gård i Helmo socken för att koppla av helt. Ut på vischan till de små måttens människor, som pappa brukade kalla dem. Då ska man vara tvungen att höra på sånt, va? Jag tycker den där kaffekvarnen låter bättre då, va? Åh, ja, men låten dokta kaffe kan man nog svälja nu. Det var fasligt vad du var tidigt uppe idag. Klockan är ju inte med 8. Ja, man tar seden hit när han kommer. Upp med tuppen heter det ju. Akta du så att det tuppen hör det. Här är det jädrans långsamt som man gör något annat än sover. Ja, men jag gör en rakad och allting. Ska inte klä på det förresten. Nej, har du mottagning för honom, va? Ja, men vi tänkte sätta potatis idag. Vi får hjälp från Fredrik. Ska du följa med? Potatis? Nej du. Men några blomfrön kan jag putta i åt om du vill. God morgon. Stendal. Ja, kliv fram och hälsa du. Det är Göran Stendal, det är en Brognäs pojke. De har tagit familjenamnet efter gården här så. Det enda de tyckte om på den här gården, det var namnet, därför flyttade de till stan. Ja, tog namnet med sig. Ja, men de kunde väl för fan inte ta gården också. Kerstin heter jag. Ja, kom hit nu då. Ja, så det där är hjälpen från Fredrik Stäm. Jo du. Du Sigrid, kan jag få låna en overall utav dig? Jag ska med ut. Det var som fasen vad den lusten kom hastigt på dig. Du tänker väl inte pilla ner blomfrön mellan våra potatisar? Ja? Varsågod. Det finns några griller i Kerstin, du säger. Hon kommer från ett bra hem. Åh ja, mitt hem är inte så pjåkigt det heller. Och förresten så ville ni ju ha hjälp. Ja. Det känns inte som det är någon värme än. Ja, det blir nog bättre fram på eftermiddagen så. Ja. Ta och släng upp de här 2 säckarna så ska jag spänna på. Okej. Låt bli. Du är för liten för sånt här, du. Ta bättre grepp. Ja. Där. Du ska inte se så retsam ut nu. Gör jag? Mm. Hur gammal är du egentligen? 15 år. 14,5. Och ni? Nej. Du kan gott säga du. Det gör vi till alla här på trakten. Utom till prästen, honom är vi kyrkoherde med. Ja, jag är 19. Snart blir jag 20. Då får jag väl säga farbror då. Ja. Kom igen. Ja, känns potatisen i ryggen på det? Det är inte mekaniska grejer till sånt här jobb, va? Inte för oss bönder med 40 tunnan inte.
Ja, akta dig så du inte får jord på fingrarna nu. Det är ont om den varan på den här trakten. Det är ju riktigt duktig du. Du, vad gör man i den här avkroken om man vill ha skoj en kväll? Skoj. Ja, dansa och sånt. Jag får gubba på hjärnan om jag inte får träffa folk. De brukar dansa nere vid sjön om somrarna. Vad gör ni resten av året då? Ligger i det, va? Kvällarna brukar han vara så trött så han mest har lust att lägga sig. De har möte på skolan imorgon kväll. Asså, ja, då får man kila dit och se hur det är då. Tycker det här är tråkigt? Ja, gör inte du? Trivs du här? Klart att jag trivs. Hjälp mig du. Inte alls. Tror du jag inte hinner med, va? Jo, det är klart att du hinner med. Hon kommer ut för ängarna vid Sjugareby. Hon är en liten kulla med mandelblommans hy. Ja, som mandelblom och nyponblom långt bort från väg och by. Där aldrig det dammar och vandras. En liten kulla från Ljugareby. Ja, det är en stilig sak det där. Ja, men inte vidare nytta man har att ta händerna en sån här dag inte. Nej, jag blir lite stel efter potatissäcken. Hörru, nu tycker jag Kerstin ska sjunga en bit. Ja, visst. Ja, visst du. Och det är en liten sångfågel, må du tro. Jag kan inte. Kan inte du? Hon får sjunga från kyrkläktaren ensam på söndagarna. Ja, visst, det är klart. Vad ska vi ta för någonting, va? Jag kan inte såna här bitar. Ja, men du, ta den här, vad heter det? Blott en dag, ett ögonblick i sändar. Ja, den är ju fin. Ta den. Blott en dag, ett ögonblick i sänder. Vilken tröst är vad som kommer på. Allt ju vilar i min faders händer. Skulle jag som barn väl ängsla stå. Han som bär för mig ett faders hjärta giver ju åt varje nyfödd dag dess beskärda del av fröjd och smärta, möda, vila och behag. Säg farbror,
Hur gammal är Kerstin egentligen? Kerstin, ja... Nej, Jo, nej, du är 17 år du. Hur gammal har hon sagt till dig att de var? 14. Ja, du har varit hennes liftkukull hela dagen. Hej, Va? jag måste nog kila hem nu. Jag kanske det nu. Ja, adjö. Adjö med då, tack för idag. Adjö. Kommer du med upp till skolhuset imorgon kväll? Jag vet inte. Jag får nog inte. Va? Får du inte? Ja, det är skojigt med ungdom, du Sivin. Alltså. Märkte du när han sjöng? Va? Hon släppte honom inte med ögonen ett ögonblick. Hon tittade på honom med hela ansiktet. Jag kan svära på att hon går till skolhuset imorgon kväll. Skulle bara fattas. Va? Jaha. Hörru du, hej. Hej. Du går till skolhuset, va? Det är bra, var borta för att åka med mig. Ja, så det kom hon inte. Vilken hon, va? Jag var nere på gården och såg mig om ett slag, va? Ja, just det. Du, jag såg en underlig kurre som gick och strök där nere. Vem var det? Ja, alltså det är Torsten det. Så. Han är lite efterbliven, det har varit som födsel. Fredrik tog hand om honom som barn redan. Hörru du, går du och spionerar på mig egentligen, va? Spionerar? Och har väl annat att göra. Nej, jag var på väg upp till skolhuset. Det är ju lördagkväll, man skulle ju se vad ungdomarna tar sig till. Ja, vad är det för möte de ska hålla där? Ja, det är ungdomen här i socknen. De har en förening. De styr och ställer och har så. Ja, men något särskilt, eller? Ja, det är en sån här amatörteaterklubb. De spelar och står. Så har de studiecirkel också. Alltså. Ja, det är väl mest för att komma tillsammans och leka och dansa, skulle jag tro. Det är långt mellan gårdarna här i socknen. Så. Ja, blir det dans ikväll då? I skolhuset? Du är galen. Nej. De har ju prästen på sig redan då. Du förstår, han anser att den enda förening som Gud tillstade det äktenskapet. Oj då. Och det går i folk, va? Ja. Ja, det är religiösa med så. De snålar också för det. Men du själv då? Vart hör du själv egentligen? Ja, gissa det du. Ska du följa med upp till skolhuset då? Ja. Ja, ni lever alltid i bakvatten här på landet. Ja, bak eller fram, det vet jag inte. Men akta det så att inte Fredriks hörde. De står på tå för prästen. De. Kom så går vi. Vad går vi inte in för? Ja, hur roligt. Varför står vi här egentligen, va? Bara att vänta sig. Skolan är låst. Ja, låst, fan. Det är väl enkelt att hämta nyckeln. Klas, jag frågar. Ja, varför kommer han inte då? Fick du nyckeln? Hörru! Nej, det blir ingen möte. Vi kommer inte in. Kyrkoherden har tagit nyckeln. Han lämnar inte den ifrån sig. Ja, fasen nu då. Vi har fått lov från skolrådet. Det är väl inte hans skola för tusan, va? Då slår vi in dörren. Lugna er, säger jag. Inget det hetsa upp oss. Lönar sig. Ta det lugnt. Som vanligt. Vi tar möten en annan dag. På onsdag, va? Fy fan heller, nu ska vi till prästen och leva igen. Passa på fan! Usch, nu tror jag vi tar och går hem, va? Nu släpper vi inte fram en inte. Är det stängt så är det. Var vänliga, gå åt sidan. Nej. Stopp. Präst, satan. Gå åt sidan, sa jag.
Slyngel. Ni tar det till! Ja, prästen stängde skolan för oss. Ja, det är också ett sätt att stänga en kommunal lokal för folket. Det är ju lika dumt att bära råd som ni gör. Det kommer ni väl ingenstans med. Nej, vi vill inga fler möten upp i skolan nu inte. Kan inte bara stå här och glo inte? Ja, det blir er sak det. Men om ni är lugna nu så ska ni få ta hand om min gamla loge på utmarken där borta. Den kan ni ju sätta i stånd och så har ni någonstans att hålla er till. Ja, tack. Det var ju kul. Förresten, kom hit så har jag ett förslag att göra. Kom på det. Kom grabbar. Det var väldigt positivt. Vad farbror Anders föreslog var helt enkelt att ungdomsföreningen skulle överta hans oanvända loge och sen efter bästa förmåga göra en möteslokal av den. Det var en sorts Columbi ägg. Där var en hop med ungdom som inte hade tak över huvudet och där var ett tak med 4 väggar som inte var till någon direkt nytta. Men jag stod och överraskade mig med att se efter Kerstin som inte kom. Ja, det är väl bara att sätta igång det då. Ja, tack för det. Men vi får nog bereda oss på hårda nappatag. Inte bara vad ekonomin angår. Men om vi håller ihop och vill så ska vi nog klara det. Det blir nog bra. Vi börjar röja imorgon, först som sist. Och alla som vill ta ett extra tag så är ni hjärtligt välkomna till bygget. Oskar, Ja, det är bra. Ingen Kerstin ikväll. Men där kom Sylvia bjöd upp. Ja, där kom Sylvia bjöd ut sig. En mjuktrutad pudding från socknen. Hej hopp min sköna! Förlåt. Det kom i alla fall. Ja, hörde musik. Vad ska det bli här då? Stora ting må du tro. Kom vi och dansar. Nej, Men Kerstin. Sigrid. Står du här och lyssnar på musiken från logen? Är det våran gamla loge det, ja? Ja, så det, från och med ikväll är det deras loge. Jag tänkte det var bäst att slå ett slag för den goda sakens skull. Vad säger du om det? Jag säger, vill du ha bråk med kyrkoherden så? Ja, kommer det väl att heta att far din har svikit kyrkan också. Men han måste väl ta reson någon gång, prästen. Gå upp och dansa, Sigrid, va? Jaså? Jag har ju aldrig fått tid med förr. Nu är jag för gammal. Du? Gammal?
Nej, Sigrid. Nej. Men Sigrid. Sigrid! Jag väntar på dig ikväll. Gjorde du? Du ska inte ge dig iväg, va? Och jag måste hem. Det är ju lördagskväll. Det är ingen som frågar efter när du kommer. Och vet du om det? Får jag följa dig hem? Nej, hitta själv. Godnatt. Du, Klasse. Ska vi inte fråga Vitsippan om han ska vara med också, va? Det är inte lönt. Han är för fin. Vad fånig han är. Har du tillräckligt med grabbar till imorgon? Nej, inte nu. Anteckna mig då, det Bussi. Stendal. Stendal. Med H. Nej. Utan H. Är det inte tjusigt att gå så här? I natt har han inte lust att sova. Ska vi inte vila oss lite? Nej, du är så tungklädd. Det är kyligt. Såg du vad jäntorna glodde på oss ikväll? De är avundsjuka på mig, du. Varför det då? För att du dansar med mig, förstås. Jo då. Det är tjusigt med studenter. Synd bara att jag har träffat så få. Och de jag har träffat var så malliga. Alltså du. Är du mallig? Kan du vara övertygad om att jag är? Hej grabbar, ni får ordentliga fönster insatta på den här logen, va? Och elektriskt ljus indraget. Och värme och varmvatten, va? Va? Ja, se till att vi får taket lagat först så det inte regnar in. Ja, det är klart vi ska göra taket i ordning. Vad fasen tror du då? Och sen ska jag fram plank till bänkar förstås. Och tiljor. Va? Tiljor, en scen. Hörru, du sa att du var med och spelade teater i stan. Du skulle kunna få vara med och göra en roll i en pjäs som vi håller på med här. Vad då för en pjäs? Värmlänningarna. Värmlänningarna. Ja, kanske inte så nytt precis, men jag tror att det skulle locka folk till invigningsfesten fram i höst när vi får kåken klar. Du skulle kunna göra Erik. Ja, jag är nog inte här i höst, tror jag. Nej, det är du säkert inte. Men tack ska du ha i alla fall. Vem hade du tänkt skulle spela Anna då? Ja, det är en flicka som aldrig har varit med förut. Ja, hon står där uppe förresten. Kanske är lite vågat, men jag tror hon kommer att bli bra. Kerstin. Kerstin? Ska du vara med i en pjäs? Jag? Ja, just du, ja. Men det kan jag inte. Visst kan de om du bara vill. Ja, och får. Du förstår att det är en stor, riktig roll, ser du. Jag pratar med henne, Göran. Övertala henne att vara med. Jag vet att hon kan, ser du. Kan du komma från imorgon? Eftermiddag. Jag ska försöka. Fint.
Sitter du och drömmer? Jag drömmer inte. Jag tänker. Kan du tänka du? Ja, kan du? Mhm. En sån här dag vill man bara tänka på vers. Ligga och dikta. Men jag vet inte om det kommer sig av att det här är så sagolikt vackert. Eller om det beror på att du är här. Vad tror du? Hur skulle jag kunna veta det? Finns det kräftor i bäcken? Ja då. Ska vi försöka fånga några en kväll? Nej, får vi inte förrän till hösten. Men då är inte jag här. Nej, det är du inte. Förresten, varför skulle du inte sitta och drömma dig bort en sån här dag? Verkligheten är väl aldrig så bra att man inte kan drömma den bättre. Kerstin! Var är du? Vad tog du åt dig? Kom. Farfar! Goddag, farmor. Nej, för Kerstin lilla, kommer du att hälsa på? Och vem är den granne pojken var med dig? Det gör han. Ja. Goddag. Har farfar sett dig komma? Ja då. Han satt som vanligt nere vid sjön och mista. Ja, så han väntar på gammelgäddan. Och så länge som han har väntat så skulle jag inte tro att gäddan snart är lika gammal som gubbstrutten för. Ja, hon ja. Gubbskrälla. Det räckte till mat och katten ändå. Ja, katten ska väl leva han med. Ja, kan den få annat än småmört och snogärs på kroken när gädda står på lur och tar all fisken för henne. Va? Farbror skulle pröva på med spinn. Spinn? Några nymodigheter går inte gammelgäddorna på. Inte här i Hällmos socken inte. Men om man vill se hur en riktig Hällmogädda ser ut så kan jag gå och titta på Kerstins moster. Men ta sig tillvara för hon bits. Johan, ja. Farmor och farfar. Ni behöver inte tala om för någon att ni har sett oss tillsammans. vad tål inte moster Anna att lilla tusen har blivit vuxen och vill ha en kvar? Ja, varför skulle hon inte ha det då? Ja, han har blivit så gammal som en säger som det är. Och du ska vara snäll mot henne du. För det är hon värd. Vad var det för en pojk? Du, vet du vad jag tänker på? Om jag skulle bli riktigt nere någon gång så att allting var precis svart, då skulle jag gå till de här gamla. De skulle hjälpa mig. Vad sa du? Hör efter din slarver. Hör du, jag vrider om näsan på dig om du inte talar om det för mig. Nå! Kom till mig om någonting blir svårt för dig. Ta det, skjut! Hej! Ska du inte vara med? Nej, jag ska bort och dricka kaffe. Va? Ska på kyrkfika hos Fredrik. Ja, så det här är nog inte något vanligt kyrkkaffe. Det blir nog mera grovdoppat, tänker jag.
Men varför har de bjudit dit oss då som inte var i kyrkan? Ja. Och farbror aldrig dit? Utskälld kan man väl bli ändå. Först ska du höra, jag misstänker att prästen också är här. Så. Och att de tänker ställa till med något jävelskap. För logen, va? Ja, han gillar nog inte det, han. Nej. Ja, folk är så tjockskalliga och småaktiga så man kan bli förbannad. Det var ju knappast att Felix ville göra arbetsskifte med mig för det här. Nej. Ja, Sigrid gillar nog inte hon heller. Nej, stackarn. Hon påstår att hon inte kan se prästen i ansiktet mera för det här. Sigrid! Vänta nu så får du trevligt sällskap. Hej, Sigrid! Hej. Va? Det var det, prästen. Nej. Jo, fröken Persson. Tack. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Amen. Ja, börjar vi här. Tack. Varsågod, kaffet kommer där. Ja, tack. Varsågod, herr Persson. Tack så mycket, kyrkoherden. Tack. Du ska väl ha socker? Tack. Se det för flickan. Hoppsan. Ja, tack. Skvimpa i lite åt mig också. Det gör ingenting om det kommer på fatet. Jag tycker om att dricka på fat förresten. Det blir mycket så. Tack. Varsågod och doppa kyrkoherden. Ja, tack. Tack så mycket. Tack. Det ser gott ut det där, Anna, men jag håller mig nog till skorporna som vanligt. Varsågod. Tack. Förlåt. Ja, det tycks arta sig att bli ett gott år för jordbruket. Ja. Regn och värme i lagom proportioner. Så ser det ut, kyrkoherden. Det är han med mig och gallra rovor imorgon. Ja, man ska väl pröva på det med. Ja, det är ett hårt arbete, kandidaten. Men lärorikt för den som vill tänka på framtiden. Ja, så är det med oss. En del är det förunnat att gallra. Andra måste gallras bort. Hur går det med rovorna då, kyrkoherden? Du sa? Ja, menar knölarna som sitter kvar i jorden. Det är för deras skull man gallrar, herr Persson. Jo, men till det fordras det både omtanke och kunnande, kyrkoherden. Jag hade hjälpt en gång som gallrar bort varenda rovar ett ogräs som sitter kvar. Så en måste nog lära känna plantorna, kyrkoherden. Vad ska han ha? Ja, det var väl Tack. avtalat om arbetsbyte med farbror som vanligt, va? Det sägs att herr Persson har blivit ovanligt rundhänt på sista tiden. Så? Ger bort av sin egendom. Och så lär det arbetas där på högmässotid. Gratis. Kan det löna sig? Ja, sen är det så att de flesta av våra ungdomar här i socknen, de har ju så mycket att göra under veckorna så att de måste ta helgdagarna till hjälp sig för att hinna med någonting för egen del. Söndagen är helgad åt kyrkan, herr Persson. Ja. Det ger dåligt utbyte att försumma det andliga. Ja, det är mycket dåligt ställt med kyrksamheten hos ungdomen här i byn. Idag var väl inte mer än halva ungdomskören i kyrkan. Snart vill de väl att man ska ta upp psalmsången på grammofonskiva. Vore det inte bättre att ta upp predikan istället? Ja, jag menar, det är så vackert att se ungdomarna stå där uppe på kyrkläktaren och komma. Varsågod. Tack. Hur många ungdomar var det i kyrkan idag, Anna? 2, utom läsbarnen. 3. 3, det var som Ja. undan. Ja, men sparka boll på söndagarna, det ger de sig tid till. Det kanske är roligare det, pastor. Det som är mest beklämmande är i alla fall att en del äldre församlingsbor ger ungdomen dåligt föredöme. Jaså? Genom att svika kyrkan. Ja, sen måste dela upp det i lika delar. Så man måste tänka på det lekamliga också, kyrkoherden. Som i Perssons loge kan tänka. Ja, visst, det är bra. Ja, sin lekamen under tak när det regnar, det tycker väl kyrkoherden också, inte sant? Och så fick han loktaket lagat åt sig. De gör vad de kan. Det är de som ska hålla till där, inte sant? Så ska det väl spelas teater där också, tänker jag. Och dansas. Och visas film. Skulle det vara något fel på det då? Va? Nej. Det unga släktet är inne på fel väg. De skyr kyrkan. De har inte öra för allvarsord från äldre och erfarnare. De aktar inte på äktenskapets helg. Nåja, det ligger väl i tiden med all dess oro och jäkt. Inte ens landsbygden har blivit förskonad. Falska profeter finns överallt. Hör på dem där. Ja, allt detta söndagsidrottande och vanhelgande av sabbatsdagen. Alla föreningskvällar med dans och slippriga sånger. Det är ogudaktigt. Det är fördärvet. Är det kristlig fördragsamhet med de unga, kyrkoherden? Ja,
Jag tycker ju att ungdomsfrågan har stötts och blötts länge nog nu till gårdarna. Var på tiden att vi kom någon vart. Tidens ungdom är rutten. Därför måste den förnuftiga stå rak. Beredd att bekämpa patrasket. Patrasket? Jag tycker kyrkoherden dömer lite utan hänsyn nu. Patrasket är inte ett hårt ord. Jag dömer efter vad jag ser. Den ungdomen och det bygget står under straffdom. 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 Smita ut sen. Jag har lovat att spela några bitar på orgel, men sen så fappar jag, förstår. Vi träffas uppe vid loken, va? Men Kerstin, Wiberg sa att vi skulle läsa igenom pjäsen för första gången ikväll, och det går inte om inte du är med. Du lovar säkert, va? Vet inte. Kerstin, varför är du rädd? Vad är det med dig? Jag blev törstig och gick ut för att dricka. Du bjuder väl här i Stendal ett glas, Kerstin? Ja tack, det gick bra med skopan. Jag spelar något stämningsfullt nu eftersom det är söndag. Va? Sakta kommer landsbygden in på livet. Det var som att krypa genom en leråker om våren. Man fick ont i ryggen och i knäna av det och undrade vad man gick där för. Och ändå gick man fast man kunde ha sluppit. Det var något som drog en vidare. Själva jorden som låg där vidöppen och sa: kom och ta i mig med dina händer. Det var solen och sommaren som kom. Och det var Kerstin. Göran! Göran, vad är det med dig? Du. Ja, det är ingenting. Jag blev bara yr ett slag. Ja, det är okej nu.
då. Hej då. Du, Kerstin. Ja. Hörru du! Jag håller mig för god för att kyssa flickor med våld. Det får du få fan för din jävla snupp. Var det något mer med att jag skiter, va? Nej. Bra. Ja, nu har du fått fart på knarren igen. Vad var det för fel? Ja, det var någon som hade roat sig med att hälla någon skit i tanken när jag var uppe på logen här om kvällen. Hela munstycket hade bäckat igen. Det var väl någon som ville åt det förstås. Kanske det. Det var tur att det är utförsbacke på hemvägen. Så man slapp gå och skjuta på. Ja, Kerstin hjälpte väl, va? Nej, stäng av den där! Huruvida ska du ha någon mat? Nej tack du. Det är midsommarafton, Sigrid. Och du har inget hjärta. Hej! Hej du! Kör nu! Ut och knarra midsommarknarret nu. Hälsa flickorna! Ja. Vad sitter du här och väntar på, Sigrid? Va? Ja, vad har jag att vänta på? Så här kväll stannar jag väl inte hemma, va? Jag får ju bara lust att gå ut över markerna och känna hur det doftar. Du, det är nog sattyg i gräset en sån där kväll. Sigrid, du ska gå ut och vara tillsammans med den andra ungdomen för så. Där är folk, du som är ung. Ja. Ja, det ska vara ens egen far som säger det. Ja. Har du kaffet på när jag kommer tillbaka då? Det brukar jag ha. Men Kerstin, du blundar ju med fel öga. Precis som den där hunden. Den vill jag ha. Men försök gärna. Om jag blundar med det andra ögat så kommer jag inte att träffa någonting alls. Kan man blunda med bägge två då? Bravo, Kerstin! Fick jag hunden? Men vad söt den var. Titta, Göran. Kom nu. Får jag lov? Jag vill inte dansa, Göran. Kerstin, varför är du rädd att dansa?
rädd. Ja, rädd. Du vågar inte fast du gärna vill. Det märks på dig. Kan du inte? Jodå. Du ska dansa ibland på rasterna i skolan. Kom då. Björkskogen drömmer, samlad av månljus och sol. Skogstjärnen fjärran sig gömmer, blå som en vårblyg viol. Ständigt jag dit vill nöjla, alltid jag där ville bo. Och vid din strand vinna vila, smekt av din ljuvliga ro. Några blommor, ett par rosor i din vård. Och du må ej vara ledsen, min kära. För de rosorna är komna från en konungagård. Och det vill svär till att komma dem nära. Den ena den är vit och den andra den är röd. Men den tredje vill jag helst dig förära. Den blommar inte nu, först när givaren är död. Men då blommar den rätt länge, min kära. Vad är det för en blomma? Det är minnet. Allt man har kvar när den är borta som man är kär i. Kanske det minnet blir en vacker saga. Kanske det. Tänk om jag hade fört dig till världens ände i natt. Skulle du få? Skulle du göra det? Ja. Jag måste nog gå hem. Kerstin. Det är ju midsommar bara en gång om året. Hade du roligt ikväll? Ja. Men du behöver inte tala om för någon att jag dansar. Och inte för Sigrid heller, för hon talar om hos oss med detsamma. Skulle de sätta dig i jungförbud då? Som förr i tiden? Ja. Då ska du plocka 7 blommor också och lägga under huvudet. Nej. Det är alldeles för sent. Midsommarnatten är ju snart över. Kerstin. Dumbom. Varför skulle du fördärva alltsammans när det var som vackrast? Kerstin. Kerstin! Kerstin, vänta! Får jag träffa dig imorgon? Kerstin var osynlig hela midsommarhelgen och fortsatte sen att hålla sig undan. Och dagarna gick
Vi var redan en bra bit inne i juli och hade satt igång och bärga hö. Det är bra det. Det är fint. Nej, nu har prästen blivit skinnknött också. Hur gick det? Jag högg i jag tror jag vrickar foten. Jag ska dra upp. Aj, fan. Vänta, dra taget. Aj, ja! Gör det så ont? Jag kan väl hjälpa att jag skriker. Dra för fan. Hej, vänta. Benet blir längre. Jag tror jag bröt mig. Nu. Ja, visst. Jag tror att jag högg i ett tag. Så ska jag försöka komma hem på något sätt. Men vi tar vägen över prästgården. Ja, prästen får se på fan så länge jag har det andra benet friskt. Jaså? Jaha, jag förstår. Tack. Jag måste bli kvar på sjukhuset. Hur länge då? Vad vet jag? Benet är brutet. Det var straffdomen det. Du har rätt lätt att måla fan på väggen, du. En vanlig olycka är ingen straffdom. Vad gråter du för? Ingenting. Jag bara undrar vem som ska ordna allt arbete på gården när han är borta. Det jag tänkte på, ingenting annat. Jag ska hjälpa dig, ja. Du? God middag. God middag. God middag, syster. Bara regn. Ja, när det sätter till att regna så här, då slutar det aldrig. Du ska få se att dina åkrar kommer att flyta bort för dig. Håll käften på dig, du. Och jag tar det lugnt, Ta det lugnt, du. Du, Håkansson, rulla hit honom du så ska jag ta igenom en kinga. Ja, det är inte att skratta åt det. Tänk att inte käften har gått ur lev på dig som du har klappat med den nu de sista 8 dagarna, va? Tycker du att det är någon fason att en stor stark bonde ska ligga i sin säng som en annan gipsgubbe i början av juli när höet står ut och allting? Ni bönder blir visst aldrig nöjda, va? Nej. Gnäller om det är lite torrt. Och så regnar några droppar. Och då blir det ett jäkla gnällande för det också. Har du tagit någon skada av det då? Va? Fan skulle vara Gud fader och hålla väderleken åt er bondtjuvar. Ja. Vad flinar du åt? Ja, det skulle vara mycket roligt att visa upp dig för prästen där hemma. Jag blir det där, så blir det, låt vara. Klappa till honom, syster. Ta filten och slå i skallen med. Förresten, har ni någon barometer där på sjukhuset? Jag skulle vilja se hur det vädret blev imorgon. Det blir regn då med. Akta dig du, så inte jag tar och knäcker den andra armen på det också. Gå och titta på barometern, syster. Akta dig du, så inte jag ska ta och sätta upp det på motorcykeln igen. Du får vi se hur det ser ut när du kommer tillbaka. Ditt stora... Nej... Göran. God dag, farbror. God dag på dig, du Står det till? Jo, det knallar och går det. Det är Göran, det är min brorson. God dag. Jag tog med mig några tidningar åt dig. Det var snällt, det var snällt. Har du sett ett sånt väder, va? Ja, är inte förfärligt, va? Ja. Men om det är högt oroligt för så kan jag tala om för att det är färgat och klart alla redan. Va?
Sigrid fått om det. Ja, hon kan jobba. Ensam? Nej då. Dina inhysningar på logen hjälpte till på fritid och söndags. Ja, de avbröt arbetet på logen för att få höet under tak åt dig. Ja, så där har du gjort en investering, skulle de säga hos Fredriks. Menar du Wiberg och alla upp? Olle och ett par till, ja. Ja, så i någon mån. Titta. 3 blåser på vänster kratta och 2 på höger. Ja, det svider som satan. Ska jag på lite smör du, det hjälper. Sulfa ska vara sulfa. Penicillin, farbror, det är modellen. Sulfa. Det där begriper du inte. Sulfa. Nå, har du träffat Kerstin då på sista tiden? Nej, det har jag inte. Jag har faktiskt inte haft tid. Vad är det här för någonting då? Jo, här ligger jag som en annan gipsgubbe. Ja, men käften är frisk. Ja, och så slipper du gå upp med tuppen också. Ja, vi ska börja med trädan nu så smått. Ja. Vad är det? Jag tycker så jäkla bra om dig. Så. Ja. Ja, du kan nog ta det med ro du. Med ro? Här? Åh, du skulle tro det. Först då har jag den här tjocka eländet här och dras med. Och så har jag ju mitt ben i den här ställningen så det är inte bra. Värst är att det kliar så jäkligt. Mest in under. Ja, det är väl ditt fel det också. Ja, det är klart det. Säg, farbror. Ja. Tror du att jag skulle kunna sköta en gård? Nej, på riktigt sagt, det tror jag inte så. Men varför det då? En farfar var ju bonde och du är bonde. Ja, jag tror du är stadsbo. Och det är en stor apparat med en gård, förstår du. Hur lång är lärotiden då? Ja, det är en 20-30 år det. Ja, en del lär sig det aldrig. Men börja med att sprätta dynga du. Ja, så du säger det. En del lär sig aldrig. Nej. Hörde du, har. Tjenare, hej! Göra det gamla rävare, du som inte åker. Ja, visst är det. Vad fan är du kör? Skit! Marianne, hej! Vad du ser fantastisk ut. Har du vunnit pris i plöjningstävlan? Vad du är brun. Nej, det är bara dygga. Hej! Varför i all sin dag kommer ni ramlande? Ja, vi tänkte till fjällen. Vi tänkte ta dig med. Men vi kanske stör agronomen, va? Nej, det är inte farligt. Jag ska hem i alla fall. Kör bara fram till första trappan där. Jag kommer efter med vagnen. Det är fint, va? Hej. Men har inte allvarligt med att stanna här i alla fall? Nej, stick in och hämta dina penaler nu så sticker vi. Nej, jag kan inte det, så du. Vill du för saken ha fina fjällveckor för de här platta åkrarna? Du är inte klok. Är det någonting särskilt som håller dig kvar? Ja, dels måste jag hjälpa farbror med arbetet och han är inte arbetsför än på länge. Och dels ska jag inte svika kamraterna. Ja, vi håller på att repetera en pjäs, förstår ni. Ja, så är det en del andra saker. Spelar du teater med bönderna? Ja. Vad betyder det om 100 år? Inte ett dugg. Men just nu betyder det en hel del. Dessutom trivs jag här. Det förstår ni väl. Göran har gått och blivit förälskad. Han är ju över all måttan kär. Var inte fånig. Vad heter hon? Kerstin. Kerstin. Vilket härligt hemstickat namn. Men om jag ber dig komma med, då gör du det. Inte sant? Älskling. Jaså, var det hon? Rätt snygg sak, va? Men jag ger mig fötterna på att hon luktar ko. Det är rätt sent. Hästarna måste ut på bete. Här har ni slutat med det här jobbet nu. Vi måste repetera. Vi har ju premiär snart.
Nu håller kanderollen. Ja. Ja, det är bra. Men hörru, för jösserna, men säg inte mig och sig och sad och lad och sånt där, utan prata som en vardagslag, va? Visst. Ja, då ska vi höra här då. Sylvia, kom. Så tjenare Göran, var har du Kerstin? Har du inte kommit än? Nej. Varför inte det då? Ja, det ska väl du veta. Jag åker och hämtar sig i bussen, va? För vi börjar med andra scenen. Låter det fult? Har ni inte sagt med far att jag kunde vara god nog till och med ett inspektor Järnbom eller Länsman Knickmar eller själva stadionknipp från Sockna? Nej, Sylvia, det måste vara en känsla med också. Har du ingen känsla? Du har väl hjärta i kroppen, har du inte? Ja, men ta fram det då. Tyst, säger jag, flicka. Det är synd och skam att låta fader Sven och mor Lisa höra Tocke storaktigt prat. Vad är ni förslag? Sa de inte själva skräddarisaren från Arvika fria till mig att åka halvärskap som Nej! Publiken då, ska inte de höra vad du säger? Tommet igen. Vad är ni förslag? Sa de inte själva det där skräddarisaren från Arvika fria till mig att åka halvärskap som han inte passade sig för mig för att jag antingen skulle ha en riktig herrkarl eller också en grop förmögen bonde? Sa ni inte det, ni? Håll käften, Nisse! Förlåt att jag kommer och stör så här. Jag undrar om det går an att få träffa fröken Kerstin. Det går nog för sig. Hon är åt laggorn. Tack. Kerstin, vänta, jag vill tala med dig. Kaj! Jag vill inte göra dig illa. Nej. Nej, men då springer du ju bara. Går du iväg? Jag vill inte se det mer. Du, vi har en del att tala om först. Alltså. Släpp då. Tror du jag springer för dig? Tala om varför du gömmer dig, va? Min sak. Men det är föreningens sak också. Och vi tror att du var förenårig för att bara ge katten i allt annat. För ingen orsak alls. Vad vet du om det? Men Kerstin, vad är det med dig? Du, tror det är roligt för mig att stå här och gräla på dig, va? Verkar som du tyckte det. Kerstin. Du, har du glömt så goda vänner vi var, va? Ja, länge sedan. Ja, men de andra då? Ja, klart jag inte ville svika de andra. Jag kunde inte göra på annat sätt. Ditt fel alltihop. Mitt fel? Vem av de där flickorna är du kär i? En ljusa eller mörka flickan? Kär i? Ja, kär. En utav dem kallar älskling. Åh, din lilla toka. Det ordet betyder väl ingenting. Det är bara som man säger. Vi var skolkamrater hela bunten. Du. Göran. Jag såg det tillsammans med de där tre. Det är allting som förstört. De var samma sort som du. De var inte alls där lik. Riktigare på något sätt. Hade du ropat på mig då hade jag inte kunnat säga ett enda ord. Men därför behöver du väl inte gömma dig? Jo. Jag vill inte se det mera. Om jag såg dig så skulle jag smälta igen. Som vax. Kerstin.
får jag den där blomman av dig. Nej, det får du inte. Då tar jag den. Vad är det för märkvärdigt med min blomma? Kan du inte plocka den själv? Jo, visst. Men det är inte detsamma. Stackare. Hon är ju redan viss. Stackars lilla blomma. Man aldrig får bli blomma mer. Varför skulle jag plocka dig? Nästa sommar växer det nya. Lilla blomma. Hon bara fick leva en sommar. Sommaren är ju så kort. Det drar ihop sig. Det blir nog åska ikväll. Åh, jag är sömnig. Åh, han kommer att gräla på mig när han kommer hem sent. Har de inte vet att jag spelar teater också? Får aldrig vara med. Du kanske ska hem och sova i alla fall. Mm. Det gör detsamma. I vintern får jag sova. Hej. Vi kan inte gå som det regnar nu. Kom in. Ja, men... Kom. Jag måste vara tyst. Ja. Och kan Oskar bygga regler och rätt längre. De skulle säga om de såg mig här. Det regnar ju. De visste. Då skulle de spärra in mig i ett stort fängelse. För inte du kunde få tag i mig. Jag skulle klättra över muren. Över alla murar. Hon syntes ingenstans efter den natten. Varken på bron eller vid bäcken eller vid logen. Jag väntade på henne och visste inte vad jag skulle göra. Det var som om hela bygden med ens hade blivit urblåst och tom och kall. Jag började förstå vilket själsligt tryck hon levde under. Ensamhet. Det låg som en dov spänning kring Fredriksdagarna. Och jag vågade mig inte fram till gården för att inte göra det värre för henne. Veckor hade väl gått medan det sprängde i bröstet av längtan att se henne igen. Ingen sa något. Ända tills en dag. Vad du tittar långt. Du tycker kanske att du har burit det skamligt åt, va? Vad vet du om det här, va? Ja, jag vet. Jag kan tala om för dig att de tycker att du har fördärvat Kerstin. Och kanske har du det också. Det är kärringarna som inbillade det, va? Du lärde tala anständigt om hyggligt folk, det ber jag dig. Förresten, du ger dig iväg härifrån, men hon får vara kvar med sitt rykte, hon. Det är lätt att bli nersvärtad, men inte lika lätt att bli ren igen, du. Nu pratar du precis som prästen, det är exakt hans ord. Och du är så jävla helig så hela ditt innersta är svart av det. Du har ingen skam. Skam? Har du? Är det religiösa nuckor förbehållet av skam, va? Du borde vara lite mänsklig och förstå istället. Du skulle äta ut medan det var tid att skaffa dig en karl, så tänkte du på annat vis nu. Sigrid, förlåt mig. Du, förlåt mig, jag menar inget illa med det. Glöm det, va?
Tror du egentligen jag har haft det? Gått här i mors ställe. 3 småsyskon sedan jag var 15 år. Jag bara hade kunnat komma härifrån. Det var alltid så mycket som måste göras, förstår du. Och jag tänkte, nästa år ska jag väl bli fri, eller nästa. Du ser själv, här går jag utanför allting. Du spinner in det därför att du vill ha det så. Gör dig fri, människa. Man kan om man vill det. Nej du, livet behandlar en efter behag om man vill eller inte. Ja, därför att man inte törs annat, ja. Törs? Du tror kanske att Kerstin gömmer sig för dig därför att hon inte törs träffa dig. Men jag kan tala om för dig att de har skickat bort henne från gården. Ändra på det om du kan det. Vart har de skickat henne? Sigrid. Kerstin! Och att du kom. Har jag längtat efter dig. Och jag tycker om dig. Jag tycker om hela dig. Jag skulle vilja gömma mig någonstans där bara du är med. Kerstin, vi ska alltid hålla samman. Det ska aldrig bli någon annan än du. När jag har det så här helt och hållet för mig själv, då är allting bra. Då vill jag inte härifrån för allt i världen. Du måste nog vända om. Jag måste inte. Ingen kan tvinga mig. Jag tycker om när du ser på mig sådär. Så får ingen annan se på mig. Titta på vattnet, Göran. Det är fullt av silver. Du, ska vi bada? Vill du inte? För dig är jag inte blyg. Det är som om du var en del av mig själv. Det är som vi hade hört ihop jämt. Först in i vattnet. Göran, glöm mig inte. Aldrig ska jag glömma dig, Kerstin Lill. Men snart, när du reser bort. Jag stannar här. Jag stannar hos dig för alltid. Är du glad? Mer än jag någonsin kan tala om. Vet du vad vi ger oss in på nu? Tycker ju så mycket om dig.
Göran. Pappa kunde ha besparat resan. Jag står fast vid vad jag sagt. Osvuret är bäst. Ja, men Göran, vore det inte bäst att du gav iväg i alla fall, va? Kan du ge ett förnuftigt motiv varför du vill gå här och förstöra dina möjligheter? Vi arbetar på att du skulle få det bra, mamma och jag. Och i gengäld kunde du åtminstone låta bli att vara otacksam, hoppades vi. Otacksam? Ni tror inte att jag hittar en egen väg? Det är hela felet. Du finner en sån vansinnig tokig väg. Bönder finns det nog av. Ja, så det vore det så. Då skulle inte 24 gårdar ligga öde bara i den här socknen. Nej, så landsbygden behöver folk. Jorden brukas väl i alla fall, fast ingen bor i husen. Ja, är det inte så? Bra åkerjord ligger för fäfot. En gammal bonde som far din, han skulle vända sig i sin grav om han visste det. För den skull behöver du inte göra min son till en dräng. Ja, men Göran kan ju gå och komma när han vill, det vet jag har en del saker ogjorda också. Jo tack. Jag vet vad jag börjar spela Kasperteater och sjunga till luta för ungdomarna. Fan vet vad du tutar i mig. Det är någon slags sockenförsyn i den här hålan. Och för det tänker du kasta bort en framtid. Hörru, någon vidare tacksamhet mot hembygden och gården där du har vuxit upp, det har du min själ inte. Jag är tacksam mot ödet som lät mig slippa ifrån eländet i tid. Ja, och därför känns det dubbelt bittert att en son vill ge sig in i det igen. Ja, det där det har vi nog att diskutera du. Men Göran, det är nog bäst att göra iväg i alla fall. Ta din vinterfunderare på det här. Så tycker du kanske som far din att 40 tunnland, det är ju ingenting att kasta bort. Ja, du får i alla fall tid att tänka över saken. Och du är alltid välkommen hit, det vet du. Och så slipper du ju klappas med tuppen. Ja, hur blir det? Stannar Göran? Nej. Fjällen eller Gösterstacken. Hur som helst är det skönt att allt är på sin gamla bog igen. Man känner sig som en ny människa när man har svettat dammet av sig. Vad gör du efter uppropet imorgon? Ja, de närmaste dagarna menar jag. Jag vet inte. Tänkte fara ut på landet ett slag. Har inte fått nog än av henne den där, hon hette nu igen. Den hemstickade saken. En liten sommarförälskelse, va? Och ja, man har ju haft sina misstankar. Det räcker längre än sommaren, må jag tro. Och den stora kärleken för oss. En evighet som varar ett par veckor. Jag trodde verkligen att du hade för god för att bli överspänd. En bondtös antagligen med kladdigt hår och maskätna tänder. Pappa, jag har alltid beundrat dig. Förstör inte nu genom att vara tarvlig. Så flickorna ut så på din tid. De andra brukar inte stanna kvar på landet. Hur gammal är hon? 17 år. Och du är 19. Rena barnkammaren. För sånt nonsens tänker du kasta bort så mycket. Du kommer att skämmas när du får träffa Kerstin. Tack. Låt mig behålla en illusion. Låt mig slippa se nu. Jaha, skål då. Skål. Skål. Lennart Mattsson? Ja. Ja, du är långt borta, Göran. Du och allt vårt. Ingenting har varit så likt sen du for. Jag har fått komma tillbaka till gården nu. Jag känner mig så ensam. Allting har gått mig emot. Jag önskar jag var hos dig. Eller att du var här. Och när jag skriver till dig och inte bara tänker på dig, känns det som om du var närmare. Claes har frågat efter det också. Hur blir det med pjäsen? Vår pjäs. Göran Stendahl? Åh, Göran. Jag är så ledsen. Din Kerstin. Jag har kysst brevet där i kanten där krysset står. Det är till dig. Harry Karlsson? Gösta Müller? Ivar Berg? Ja. Torsten Gren? Ja. Bertil Dahlgren? Ja. Oskar Viktorsson? Ja. Är Göran Stendahl verkligen inte här? Nej.
Här så hatar Gud alla människor. Redan ner i himmel och jord. Nedar. Vill ju bara råda mig själv. Följa min egen vilja. Då kom de och sa: du har syndat, Kerstin. Övertappad. Nu när jag ligger vaken om nätterna och grubblar, så är det som någon stor runt omkring mig. Hytt åt mig. Att älska skulle vara något så fult och smutsigt. Men människan är ju skapad ren och god. Hur kan då någonting vara fult? Åh, Göran, hjälp mig. Leva medan jag är ung och kan leva. Ska jag hjälpa dig vara glad. Lasse. Hemsökelsen ställt rabben. Herren hemsöker med eld och svavel. Gården står under Guds straffdom. Straffdom, straffdom, straffdom! Det här är ju för sorgligt, Sigrid. De hade det ju färdigt och allting. Ja, det är Guds straffdom nu. Nej, prata inte skit. Jag vet inte var jag tar det ifrån. Mig och sig. Jag talar väl som vanligt folk annars. Du talar som en bok. Var nöjd med det, du. Och regeringens förslag sa ni inte själv när jag skulle läsa en flarv i kaféet för mig att åka herrskap som han inte passar sig för mig, utan jag antingen skulle ha räckt det här Karl eller också en grupp förmögen bonde. Sa ni inte det ni? Håll truten! De håller ju på scen. God dagen, min gosse, sa han. Är det du som är Nils Jonsson från Fryksdalen, sa han? Ja, det är god dag, god dag. Nog jag att du ska bara säga. Ja, det var bra det, sa han. Då ska du få gå med mig upp till berg och se om du kan bryta iväg åt mig. Ja, det kan jag väl göra, sa jag, eller herr Dunderfart. Så gick jag bort och tog ett spett och så gick vi på väg upp till berget. Och där började jag bryta och bräcka och knäcka och... Alltså, bryta och bräcka så att det stod som gnister och... Stenfliser och gnister? Ja, stenfliser och gnister stod som myggdags. Det kan jag väl kring öronen på en... Fötter? Ja, fötter då. Ja, och så kom han då och så slog han... Men då slog Dunderfart mig i näven? Jag håller på. Och då slog Dunderfart mig i näven och så sa han så här att jag är många länder har jag vurit, och många människor har haft i min tjänst, men banne mig jag har haft någon sån enda som Fryksdalen, sa. Det sa han till mig. Och sen gick han bort till... Jag håller på. Så gjorde han gestet höger. Så gick han bort ett litet skåp som hängde där i hörnet och sen tog han fram bröd och sill och smör och ost. Och brännvin och så bredde han på en stor sup och så hällde han in smörgås åt mig. Och sen åt jag...
och slog igen rejält sup åt mig. Ja, det begriper de själva om jag säger fel. Ja, och så slog han i alla fall den där supen och sen levde jag gott åt och hade alla tider bra i flera dagar där och bra betalt fick jag också på köpet. Jag kan inte hålla käften på det här inne, va? Nej, men jag kan inte, jag är nervös. Jag går hem med det här. Det är fan det här. Är du glad? Jag har aldrig varit så glad i mitt liv. Fram med och ta emot. Kan det bli bättre nu? Ja, lyckligare slut kan det nog inte begära. Det var de väl unnat förresten. Bravo, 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 bravo. Hur har vi det på baksidan? Vi har det bra på baksidan. Vi blundar och drömmer att vi åker till världens ände. Vad säger du? Vi drömmer att vi åker till världens ände. Hörru du, ska du följa med hem en dag och hälsa på? Ja, gärna, men de tycker inte om mig. Jo då, de kommer att bli alldeles galna i dig. Vad är det du gör? Jag försöker kyssa dig på ryggen. Känner du det? Ja då, jag känner att det krafsar någonting. Men hörru du, vänta ett slag så ska du få en riktig kyss av mig. Jag väntar. Kerstin! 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 Hör du mig? Kerstin! Jag måste ha slagit mig. Det känns som att bli kvar. Du ligger så illa. De ska hjälpa dig. Nej! Men Kerstin, hur är det med dig? Det känns inte så farligt. Bara jag ligga stilla. Var inte rädd, Kerstin. Kerstin, jag ska hämta hjälp. Ja. Gå inte. Kerstin. Stanna. Kerstin, jag måste. Jag ska springa allt vad jag kan. Nej. Stanna! Hjälp oss! Är det inte Berns lilla tös? Vi mötte en fullt årig bil. Jag kan inte gå ifrån henne. Skaffa hit en ambulans fort.
Ja. Kom och lägg dig ner. Jag är så kall. Är du inte det än? Det var ju snart varje dag. Lever du? Det är så mörkt. Kerstin! Livets hårda vind har blåst över ett människobarn i dess fagraste blomning. Hon föll som ett offer på förvillelsens altare. Den nya tidens framfart har också hänsynslöst dragit in i vår lugna vrå av världen. Men vad tjänade detta offer till? Gud alena vet. Kanske menade han det som en varning till oss andra. Kanske ville han säga: tung faller domen över hänsynslösheten, förvillelsen och egoismen. Tung faller domen över förföraren. Ty, säger jag eder, den som förför en av dessa mina minsta, honom vore det bättre att en kvarnsten hängdes om hans hals och han sänktes i havets djup. Guds straffdom faller tung över människorna. Men dock är det bättre att en människa faller såsom en förfärande varning än att hela folket förgås. Amen. Av jord är du kommen. Jord ska du åter vara. Jesus Kristus, vår frälsare, ska uppväcka dig på den yttersta dagen. Kära Kerstin, vi, dina vänner som står här runt omkring dig, vi kommer alltid att minnas dig som den solstråle du har varit för oss här på trakten. Ingen vet väl varför du måste offra ditt unga liv. Men ett vet vi, att ingen människa har rättighet att döma. Till den som dömer ska själv en gång bli dömd efter samma lag. Det enda rätta här i livet är ju att människorna älskar varandra. Ty störst av allt är kärleken. Skulle du straffas för det? För att du vågar vara dig själv, för att du vågar leva, ja, då vore livet inte ens värt att leva. Det blir tomt efter dig.
Och vi kommer att sakna dig och minnas dig. Göran, glöm mig inte. Kerstin heter jag.